Jag ska bara säga några få ord. För ungefär fem veckor sedan så påträffade jag, om man ska säga flickvän eller inte, men i alla fall en tjej som jag hade väldigt starka känslor för, död i min säng efter en överdos. Och jag missade hennes begravning bara för att jag kollapsade på vägen till begravningen. Det var inget drogrelaterat, så att det här är mitt, får bli liksom min stund att säga hej då till henne. Men jag vill också understryka, jag vet inte om det var Berne som sa det, att alla de som vi hedrar och som har dött i, på grund av alltså narkotikarelaterade dödsfall, att jag kan lova att en väldigt stor del av dem hade kunnat undvikas om de hade fått vård, om de hade fått hjälp. Jag kan säga exempel med den här tjejen som hade blivit vräkt från sin lägenhet, som hade missbruksproblem. Jag kontaktade Piva i Varberg. Hon fick inte komma dit för att hon tillhörde inte det landstinget. Jag ringde till vårdcentralen för att hon skulle bara få någon att prata med. Fick inte ens komma dit. Och hon hade då ett ex i Borås som var ute efter henne. Misshandlade henne, så hon kunde inte återvända dit. Trots det här så kunde hon inte få någon hjälp någonstans ifrån. Och då gick hon till självhjälp. Och den självhjälpen resulterade i hennes död. Och vad jag vill säga är att och vi är inte ensamma om det. Utan jag tror nästan varenda seriös expert i den här frågan skulle hävda att många av dem av våra kamrater som har dött har gjort det helt i onödan. Tack vare att man låter signaler, moral styra framför vad vetenskapen faktiskt säger. Så det är inte narkotikan i sig som dödar, utan det är våra beslutsfattare egentligen som bär ansvaret för många av dem som faktiskt dyker med. Det är i alla fall min bestämda uppfattning. Så att när folk dör på grund av narkotika, så ska inte det användas som ett argument att man ska ha strängare regler för substitutionsbehandling, utan det ska vara ett argument för att det ska bli lättare för människor att få den hjälpen som de förtjänar. Men den här rosen går i alla fall till Isabelle, som jag saknar otroligt mycket. Väldigt mycket. Och det är första gången jag ens pratar om det. För jag har valt att bedöva mina känslor och så, men jag har slutat också med att göra det. Jag har slutat med benzodiazepiner och allting sånt där. Men jag ska inte babbla mer och så. Jag vill bara säga hej då Isabelle och att hon får vila i frid nu. För en gångs skull. Tack. Jag är inte så jävla politiskt korrekt och så, men de här sista 1,5-2 månaderna har jag mist. Bland annat Susie Beltnis, Helene Flink, Tommy Nyström, Lasse Larsson, Resa, Gorgas, det är 6 stycken. Och inte ens 2 månader. Så jag hoppas på en förändring. Och jag hedrar alla våra döda under alla dessa år. Och de är många nu. Om jag säger att jag missar så många på 1,5 månad. Hur många andra missar då? Jag lägger blomman för alla mina vänner. Och jag lägger del av mitt hjärta för dem också. För att de finns hos mig hela tiden. Kom. Tack. Bra svar från mig i alla fall. Tack. Hela tiden.